Har ni någon gång använt AI för att photoshoppa ett krigsbrott på en känd politiker? Kanske, kanske inte. Jag har. Du har? Eller är det... Jag har aldrig, eller... Nej, ja. Det är absolut inte det vi ska göra idag, för det hade varit ett brott. Men det vi ska göra idag är att vi ska göra det på YouTubers istället. Oh, så att de blir såhär, de ser lite annorlunda ut än vad de egentligen gör. Och så ska jag och Mattias då gissa. Och alltså, det är oändligt med möjligheter. Alltså man kan ändra precis vad man vill miljön, med den här tänderna. AI:n som finns då i Photoshop. Mm. Jag tänkte att vi sätter igång så får de se hur fan det här funkar. Och så ska vi gissa. Gissa. Jag gillar inte place, jag röker mandariner. Vinen skalar bort från ditten som i apelsiner. 10 kilometer genom Bergamo till Lidl. Så, om du är ny här så glöm inte att prenumerera där nere i under den här videon. Så finns en röd knapp för dig som är färgblind. Och du kan klicka på den om du vill prenumerera och följa och sånt där. Och sen gilla-knappen. Gilla-knappen är en väldigt bra knapp. Den är grå, men den blir blå. Den blir blå. Det, eller ja, blir den det? Du börjar att välja och jag börjar att gissa. Yes, hej då. Jävlar. Det är så klart så jag kan ta av mig kläderna. Okej. Det här är ju as obvious typ. Jag känner igen det. Jag känner igen en groft. Nej men det är en groft. Nej men Sherakbak. Konatschak. Mål längre. Ja. Har du en skägg? Nej men du har ju lagt till det. Nej. Har du inte lagt till skägget? Nej. Skägget är där från början. Ja. Det här är ingen. Men det känns bara som att vad allt man säger det är så här gamla quotes. Mm. Det här är ingen youtuber. Men det är det jag ville säga. Jag har inte träffat personen, men jag vet vem det är. Du, alltså, jag kan svära på tredje att du vet vem den här personen är. Då är det fan, då vet jag definitivt vem det är. Ja, men då? Men åh, bra, det, Amanda Lundgren. Nej, har hon skägg? Nej, så du har inte lagt till skägget seriöst? Alltså det behöver inte vara att okej, det är inte ja. Skägget ser ju, alltså hela ansiktet ser ju AI ut. Mm. Du är ju, det är inte ens något kvar av originalmänniskan. Jo, det är inte ens en människa. Nej. Det är inte en människa, håll käften din kompis. Alltså du, en annan ledtråd. Ja. YouTubern gör stora videos. Sampe. Nej, har han skägg? Ja, det har han faktiskt. Vem gör stora videos? Måste jag Mauri? Men vad ska jag säga? Okej, men vem fuck är det då? Ja, men du, kan du ta bort en generator? Jag får bara säga så här. Fan, det låter så sjukt så här. En generator. Ja, men så här, kan man få en zoom? Det låter så simpelt, men nu är det så här, kan du ta bort en generator fill på Photoshop? Det är nya tiden. Exakt, det är 2023. Tårtarna. Va? Nej, men den där gills inte. Du får ta bort en till. Okej, jag tar bort den då. Ja. Nej, men det, kan jag ta bort den? Jag tar bort. Okay. Ser man hela då? Jag tar bort. Okej, okay, jag kan ta bort den då. Det är också AI där bakom. Det är också AI där. Ingenting på den här bilden är ju ens en del av en YouTuber. Okej, okay, jag tar bort den till då. Ja. Du har ju inte ens gjort. Det här är inte ens en YouTuber. Det här är bara AI. Har personen glasögon? Nej. För det ser ut som att den har det. Nej, på bilden. Nej, den har den inte. Okej. Okay. Stora videos. Mm. Daniel Norlin. Det var en gissning och det var fel. Hur många gissningar får jag? Jag har två kvar nu. Två kvar nu. Alltså jag kommer aldrig få gissa. Jag kommer aldrig få rätt på den ändå. Så ja, reveala vem det är. Vem är det här? Jag sa ju Mauri. Du låste aldrig in svaret. Sen när har man börjat låsa in du ett svar? Du ska ju slå i bordet. What? Ja. Vad är det för ny regel? Ett poäng till mig och no poäng till Joe. Nu är det där med poäng igen. Varför skulle man få poäng för att jag inte kan gissa rätt på din som du har gjort? Random. Ja, gör det. Aj! Ja, nu blir det som du vet när jag gick in i bordet. Kolla det. Nu blir det för tvärtom. Vet ni vad jag ska göra? Vet ni vad jag ska göra? Jag tar den här personen. Och han kommer inte ha en blekaste aning. På tal om att han är ginger alltså. Blek. Han ser ut som en sån här stock image kille liksom. Det är verkligen det, stock image. Det här är bra. Jag är klar. Oh, jag känner igen en grupp. Okej, jag skämtade. Sigge. Sigge? Ja. Det där var en gissning. Nej, du låste in. Men då ska du ju ha också en generative fill som försvinner. Ja, just det, så är det. Fan, du kommer känna igen det. Det var en bra taktik dock.
Det ser ut som Edde. Ja, legit. Ja, faktiskt så... Men man ser ju direkt vem det här är. Anis. Alltså du borde se vem Anis, det är. Anis. Nej, men då tar vi bort en till. Ja. Då... Oh my god. Man kommer se ögonen på nästa. Ja. Jag ser inte vem det är. Nej, du får ta bort den till. Jag ser inte vem det är. Är det Mauri? Nu ser jag ju med håret hur det var den. Ja, jag fattar faktiskt inte vem det var. 2-0 till mig då. En raggare. Ja. Jag känner igen ansiktet direkt alltså. Mm. Jag ser direkt vem det är. Vet du varför jag ser vem det är? Nej. På halsen där så är det någonting där. Så jag vet en person har det där, tror jag. Va? Det är en... Joakim Lundell. Nej. Jag måste ringa mitt svar. Det är inte han. Du kan få ta bort lite fills. Det är han. Jag ser nu, ja, sommarkransbilden. Jag vet vilken bild det är. Yes. Fan, när jag missade tatueringen. Yes. Ingen har en tatuering precis här. Mm. Så det är så här. Fan också. Ett poäng till mig och noll poäng till dig. Men jag tog dina poäng bara. Nu har du noll. Är det av en detektiv av mig? Oh. Oh, det här är bra, tror jag. För det är så här, varför är det massa... Det här delen av ansiktet är det mest igenkännbara. Bara så ni vet, om ni ska så här kopiera någon eller någonting, då är det den där triangeln där som är det man känner igen mest. Okej, jag är redo, jag är klar. Jag är glad så jag kan ta mig klänna. Men jag kommer inte göra det, för det är gult. Välkommen hit, Mattias. Välkommen in. Oh my god. Först och främst, det här är ju ett helt gäng. Först och främst, jag ser ju att de har en podcast. Han har en podcast med han, tror jag. Men vi har Joel där nere. Han med, ja. Och så har vi Emil. Fan, I just want to be cool. I mitten står antingen Victor eller Emil. Vad gissar du på? Jag fattar inte. Vad jag gissar på bilden nu? Alltså jag ser ju vilka de är. Det gör du inte alls. Thomas och Petter tror jag de heter, podcast. Okej, ja. Vi har Joel, Emil, Victor. Och sen vet jag inte, Petter och Thomas. Jag vet inte vad de heter, alltså, men de har någon podcast tillsammans. Vad är det? Alltså man ser det så lätt ju. Alltså, har du ens fixat någonting på de andra? Det har ju asmycket tid på den här. Du har inte ens photoshopat de två andra. Black of zombies. Det var inte ens likt. Har man med bättre än? Oh my god! Ja! Men jag är klar! Jag är klar. Nej, det är inte ens rätt. Nu. Nej, kom. Så jag kan sitta så här bak. Jag sitter direkt med Khalifa. Jag låter inte min svar dock. Nej, men vad? Nu har du gissat. Men du fattar. Nej, du, det var ju dina regler det här. Okej. Okay. Jag känner igen så grovt. Det här är en person som du har träffat. Har jag träffat den här personen? Ja. Nu gissar jag bara. Läcker Doris. Är det? Nej. Nej. Jag har träffat Lucky Doris en gång faktiskt. Har du? Mm. Ska du ta bort en film? Ja. Amen! Du ska alltid göra sån här svår. Det är så här omöjligt. Det är inte ens svårt. Det är omöjligt att veta från de här jävla benen. Som också säkert är AI den bakom dagen. Vad var det du tog bort ens? En liten bit av kjolen. Varför lade du till det? Bara lite spicy. Nej, men nu, okej, du kanske inte har. Du, nej, men jag tror inte du har träffat. Okej, så jag har inte. Nej, jag kan på det nu. Du har nog inte träffat personen. Eller kanske. Jo. Okej, jag kan inte svara på tredje att du träffat personen, för jag vet inte. Men du vet nog vem personen är. Svara på tredje, du vet vem personen är. Annars har vi inte kunnat göra det här. Nej, ja, det är sant. Han här gillar. Han. Jag har inte sagt det. Du sa okej. Nej, han. Vad gillar han? Jag har inte sagt någonting. Nej, men vad gillar han? Ja, den här personen gillar vlogga. Gillar vlogga? Mm. Benvictus. Det är fel. Då tar vi bort den. Men är det någonting i ansiktet som är kvar från det riktiga ansiktet? Nej. Jo, men det är det. Det är munnen och näsan och pannan. Munnen och näsan och pannan.
aldrig sett en människa som ser ut så här. Ska jag ta bort en till film? För ja, du ska fan göra det. Hur många har du lagt till egentligen? Men det här nu ser man ju typ Bianca Ingrosso då. Bianca Ingrosso? Ja. Okej. Ska jag ta bort? Ja. Ja! Så här ser bilden ut. Ja! Så jävla gött. Det var nice att jag får den. Bra mind game. Bra mind game gjorde. Nej. Nej, men att jag, han gillar att vlogga. Och då tänkte jag direkt att jag försa mig. Det var faktiskt jävligt bra. Big brain. Du har ju liksom okej, du får generera 15 grejer. Du får mind game, du får göra det. Här. Jag gjorde bara 3. Okay. Okej, så vi kör då att man får göra många. Ja. Det finns inga regler i det här spelet. Det är det som är så bra. Det är min favoritregel. Det finns några regler. Ja. Varför är du säker på Tyson Fury picks? Det är bara för att... Det här kommer bli nice. Jag kommer aldrig kunna gissa detta. Oh, det där ser inte ut som han. Men alltså, det kommer upp så här en varning varje grej. Okej, okay, ja. Du får komma hit nu. Alltså om du ser vad det här är för människa. Då... Får jag bara säga en sak? Ja. Nu här måste vi ta reda på nu. Har vi ändrat reglerna så det inte är svenska YouTubers längre? För jag ser att jag kommer inte säga någonting. Nej, men det är KSI. Men jag måste bara fråga dig. Nu är det KSI. Jo, kan... Va? Alltså, jag måste se direkt. Jag vet inte, Johan. Jag vet inte, Johan. Du får chatta in. Du får chatta in. Johan. Nej, det där är Halloween. Det där är inte kod. Kod är den där. Aldrig kunna gissa vad den här vill. Okej. Jag är glad. Nej, jag kommer aldrig kunna ta. Alltså nu... Jag kan ge dig... Vem är den? Jag kan ge dig ett till försök. Nej. Jo. Du vet inte vem det här är. Nej, för jag känner absolut inte igen kepsen. För det är den enda personen som har den kepsen. Vem har den kepsen? Snälla, Johan. Sampe. Nej. Vem har den där kepsen? Johan, du får ett nytt försök. Men nej, vem har en sån kepsen? Marcus Dubois. Ja, jag kan ge er ett till försök, Johan. Ett till försök. Jag är inte uppe i en låta, så det är lika bra. Det är det inte alls. Vad är det? Nej, det finns två personer som har en sån keps. Va? Ja. Va? Inte du, boys? Nej, du, boys. Nej, det är inte. Jo, jag digger. Släck av, jag vet det. Jag vet att... Nej, det är inte Marcus the Boys. Jag vet att det är det. Nej, gissa nu. Sluta, jag vet. Okej, ska jag ta bort den då? Alltså, ta bort den dagen. Tattoo. Nej. Nej, du kan inte göra sådana här. Nej, du gjorde det på mig. Du tog ju inte bort någonting. Okej, när du körde. Om det inte är Marcus Dubois. Vem är det då? Epa Wings. Är det att han har det? Epa Wings. Vänta, jag håller på att kolla. Han har Epa Wings. Oh my god, man ser direkt vem det är. Så fort man kisar så här eller gör så här som man får blurriga ögon. Ni som kan göra det, ni är beast. Och ni som inte kan göra det, ni är fan trash. Oh my god, jag ser vem det är, men jag kan inte man, säga. Man vet vem det är direkt när man gör PewDiePie. Så här blurrigt med ansiktet. PewDiePie. Jag gör det i videon här. PewDiePie. Nej, det är inte PewDiePie. Ta bort ett lager. Fan, vad var det du tog bort ens? Vad var det du tog bort? Nej, det här var det när jag skulle ta bort grejer. Nej, men det är en svensk YouTuber. Du kan komma med lite tips för fan. Nej, det är ju du som ska vara så jävla mästaren på det här, va? men vad fan? Du koncentrerar för mycket på kepsen, tror jag. Jo, men jag tänker så här, jag har säkert sett så här personen. Men du kan ju säga om det är svensk eller engelsk. Alltså, fattar du? Det är Logan, det jag ser det nu. Fan, det är Logan. Jag låser in svaret direkt. Det är Logan, jag ser det. Nu klickar det. Nu klickar det direkt. Jäklar, nu klickar det direkt. Det kanske är Jake. Nej, det är Logan. Kolla noga nu innan du väljer. Det är Logan. Nej, ja, fan, det kan vara Jake också. Det kan vara Jake också. Eller det kan vara något helt annat. Nej, det är 100% Logan. Varför skulle jag säga att det var Jake om det var Logan då? Svär på tredje. Varför skulle jag säga att det skulle vara Jake om det var Logan? Svär på tredje, jag tror att det är. Det kan man säga så? Svär på tredje, tror. Nej, det är fan, det är Jake. Det är Jake. Jag har låst in, det är Jake. Det är Jake. Det är Logan. Nej, men vad fan. Jag bara skyndade mig innan du hann byta. Men det var faktiskt lite likt Marcus Dubois. Ja. I början där, det var faktiskt lite. Det var han jag tänkte ta faktiskt först. Aha. Oh my god, jag skulle bara låst in svaret direkt. Oh, det där var nära. Det hade varit otroligt dock. Ja. Det hade alltså
pastell. Ja, eller vad är det, Julia Ringblom brukar jag säga. Om du går hem till någon annan tjej och knallar henne, otrogen. Ja, jätteobvious. Grejen är att jag förlorar ju nu. Gjorde du? Ja, men jag förlorade för länge sedan, för du vann ju alla. Ja, då blir det ett straff. Vad är det då? Ner med byxorna. Tjenare, nu tror jag att den nya herren på den trådlösa täpp... Aj! Ja, tack för att ni har kollat på den här videon i alla fall. Hoppas ni tyckte den var bra. Tack, jag kunde vara med idag. Ja, varsågod. Vi har också gjort en video på Mattias kanal som ni kan checka in. Hej då! Har du så ont på ditt nummer? Off camera, har du ont? Jag gillar inte place, jag röker mandariner. Vinet skalar bort från ditt som vi apelsiner. 10 kilometer genom Bergamo till Lidl. Snabbt in, snabbt ut, så vi var fiber. Pratar med min mamma om en tid jag förträngt. Kunde inte ringa för min bror, det var för bäng. Nu sover på Bexa, Bexa sover i en säng.